Det var här det började. Här bodde Jöns och Margareta med sin son Johan. Han som skulle komma att kallas för den farlige mannen från Valda. Omkring 1830 reste familjen sin backstuga mot denna sten. Dyresten kallad. Jöns var sjöman men fick också andra uppdrag. En dag skulle han fälla en stor ek. Men det uppdraget blev ödesdigert. Jöns hamnade själv under eken och omkom. Hans hustru Margareta, 28 år, blev ensamstående med sonen Johan, 4 år. Margareta sökte sig till Valda kyrka som låg bara några hundra meter från backstugan för att finna styrka i Guds ord. Men hon fann inte det hon sökte. Margareta hade börjat fundera såväl över prästerskapets som kyrkans roll. Men vid denna tid var det inte tillåtet att ifrågasätta Svenska statskyrkans lära. Hon hade hört talas om en märklig präst, Jakob Otto Hof, borta i Svenljunga. Margareta bestämde sig för att ta med Johan och besöka honom. Kanske kunde Hof ge henne råd inför framtiden. Hof var en kontroversiell präst. Hans liv hade varit kantat av alkoholism och osunt leverne. En andlig uppenbarelse fick honom att bryta med spriten och söka sig till Gud. Det var dryga 9 mil till Svenljunga och lille Johan var bara 4 år. Det skulle bli en ansträngande resa för dem båda. Men det skulle också bli en inre resa mot något nytt och annorlunda. Men det var inte bara läsarrörelsen som under oorganiserade former uppstod under denna dynamiska tid i Sverige. Arbetarrörelsen formerade också sina styrkor. Nykterhetsrörelsen etablerades för att försöka stävja det ohämmade superiet. Kort sagt, demokratin såg dagens ljus i Sverige. Precis som Margareta och Johan under sin vandring mot Svenljunga söker sig till nya kunskaper som kan förändra deras liv, så ska vi i den här filmen söka oss till demokratins rötter i Sverige. Hur kom det sig att kärleken mellan frikyrkan och arbetarrörelsen blev olycklig? Och hur gick det med pietismen, hernutismen och metodismen? Och vad betydde schartaunismen? Och vart tog hofianerna vägen? Och hur utvecklades nykterhetsrörelsen? Men vad hände med Margareta och Johan? Vad betydde mötet med Hof? Och varför blev Johan kallad den farlige mannen från Valda? Deras dramatiska och händelserika liv löper parallellt med ett Sverige i omdaning. Om detta vill vi berätta.